De flesta som börjar motionera går ut med känslan att de gör något bra för sin hälsa. Det stämmer förstås, men det finns en avgörande fysiologisk detalj som nästan ingen tänker på i sin vardag. Denna detalj förändrar helt hur din kropp hanterar rörelsen inifrån. Att promenera före maten och att promenera efter maten är inte samma sak rent biologiskt. Det handlar inte om enkla preferenser. Det rör sig om två helt skilda biologiska signaler som kroppen tolkar olika. De aktiverar olika metabola system, använder olika bränslen och ger helt skilda effekter på din långsiktiga metabola hälsa. I den här genomgången ska vi förstå exakt vad som händer i varje fall. Vi följer båda scenarierna steg för steg och analyserar de underliggande processerna på en cellulär nivå för att se helheten. Vad händer inuti dina celler, i blodomloppet och längs blodkärlsvägarna? Det beror helt på om du promenerar innan du har ätit eller precis efter din måltid. Biologin anpassar sig efter kontexten. Snart vet du exakt vad du ska göra, när och varför utifrån dina hälsomål. Allt utan stela regler, bara ren fysiologi översatt till smarta och medvetna hälsobeslut för ett längre och friskare liv. Innan vi dyker in i mekanismerna måste vi förstå varför tidpunkten spelar en så avgörande roll. Din kropp fungerar inte på samma sätt dygnet runt. Den är ett dynamiskt system som svarar på sin miljö. En av de viktigaste kontexterna kroppen måste hantera är energitillgången. Finns det färsk energi i systemet eller måste kroppen förlita sig på sina inre reserver? Detta styr hela din ämnesomsättning. När du äter fylls blodet med glukos, hormonbalansen skiftar drastiskt, bukspottkörteln aktiveras och kroppen går in i ett läge för att hantera inkommande energi. Det är en fas där lagring prioriteras. När du inte har ätit på flera timmar är scenariot rakt motsatt. Blodsockret är stabilt och lågt, lagringshormonerna vilar och kroppen befinner sig i ett katabolt läge helt inriktat på reservhantering. Om du i det första scenariot börjar röra på dig är signalen tydlig, det strömmar in ny energi och det finns vävnader som behöver den direkt. Använd den tillgängliga energin för att driva rörelsen framåt. Men om du i det fastande tillståndet börjar röra på dig är signalen en annan. Det kommer ingen energi utifrån, men det finns ett akut krav på bränsle. Kroppen måste då leta i sina egna inre system. Dessa två fundamentalt olika scenarier aktiverar biokemiska mekanismer som skiljer sig markant åt. Det är precis dessa fascinerande processer och deras konsekvenser som vi nu ska utforska på djupet. Föreställ dig att klockan är 7 på morgonen, du har inte ätit på 9 timmar, du stiger upp och tar en promenad före frukost. Utifrån ser det ut som en helt vanlig, lugn promenad i din fasta morgonrutin. Men inuti kroppen pågår ett komplext beslutsfattande. Dina muskler kräver omedelbar energi för att dra ihop sig, men det finns inget nytt glukos i blodet. Kroppen står inför en brist på snabbt bränsle. De snabba glykogendepåerna i levern, som fungerar som ett kortvarigt batteri, är delvis tömda efter en natt utan påfyllning. Levern har nämligen försett hjärnan med livsviktig energi under hela natten. I detta läge agerar kroppen som en lagerchef som inspekterar lagren och beslutar vilka reserver som ska användas. Den aktiverar hormoner som ger tillgång till lagrat fett, främst glukagon och adrenalin. Dessa hormoner fungerar som kemiska budbärare. De skickar en signal till fettcellerna. Där aktiveras ett enzym som fungerar som en nyckel, vilket låser upp lagren och frigör bundna fettsyror till blodet. Dessa frigjorda fettsyror lämnar fettvävnaden, tränger in i blodomloppet och transporteras snabbt till de arbetande musklerna. Denna process är livsviktig när blodets glukosnivåer är naturligt låga. Väl in i muskelcellerna transporteras fettsyrorna in i mitokondrierna, cellernas kraftverk. Där oxideras de för att producera ATP, den energivaluta som krävs för att driva själva muskelsammandragningen. Enkelt uttryckt tvingas kroppen att söka bränsle i sina egna reserver eftersom ingen annan källa finns tillgänglig. Detta skiftar energiförbrukningen från kolhydrater till fett via specifik enzymatik. Men här kommer en fysiologisk insikt som många förbiser. Det verkliga värdet av promenaden på fastande mage är inte mängden fett du oxiderar just då, utan den långsiktiga anpassningen inuti dina celler. Kroppen lär sig vad den ska göra över tid.
Varje gång muskelsystemet tvingas hämta sin energi från fettreserverna får mitokondrierna en biokemisk stimulans att förbättra sin effektivitet i fettförbränning. Med regelbunden upprepning ökar mitokondrierna faktiskt i både antal och storlek. De blir biologiskt mycket mer kapabla att snabbt och effektivt hantera fettsyror som sitt primära bränsle under ansträngning. Det är som ett vältränat maskineri som övar på samma procedur om och om igen. Systemet utför uppgiften snabbare, mer effektivt och med mindre ansträngning. Denna uppgradering av energisystemet är ovärderlig. Detta kallas för metabol flexibilitet. Det är kroppens förmåga att smidigt växla energikälla utifrån kontexten, att rörligt skifta mellan glukos och fettoxidation utan att uppleva skadlig metabol stress. En kropp med hög metabol flexibilitet hanterar perioder utan mat betydligt bättre. Den upplever färre plötsliga energifall, inget intensivt sotsug och bibehåller stabila energinivåer under hela dagen. Detta är den djupgående effekten. Det handlar inte om en simpel morgonpromenad utan om en tyst träning av energihanteringssystemet. Du programmerar om dina celler att bli mer motståndskraftiga och starka. Denna strategi fungerar optimalt när tempot är lugnt. Vi pratar om en intensitet där du kan föra ett samtal utan att bli andfådd. En zon där metabolismen ostört kan utnyttja syre för att effektivt oxidera fett. Vid detta specifika tempo stiger stresshormonet kortisol endast precis så mycket som krävs för att mobilisera energi. Kroppen uppfattar rörelsen som en naturlig och ofarlig stimulans, inte som ett akut hot. Men om intensiteten blir för hög, eller om detta görs under perioder av kronisk stress och otillräcklig sömn, kan kortisolnivåerna stiga okontrollerat. Detta förändrar hela kaskaden och skapar en negativ miljö. När detta inträffar tolkar systemet situationen som en nödsituation. Istället för att anpassa sig och bränna fett går kroppen in i ett försvarsläge. En av dessa mekanismer är att paradoxalt nog konservera energi. Denna energikonservering sker ofta genom att inlagringen av fett, särskilt det viscerala bukfettet, prioriteras när du väl äter. Kroppen förbereder sig för svält genom att bygga reserver kring de inre organen. Nyckeln till framgång är därför inte maximal ansträngning utan att sända den korrekta biologiska signalen i rätt kontext. En lugn promenad på 15-20 minuter med återhämtning är allt som krävs. Låt oss nu skifta fokus till det andra scenariot. Ett som döljer mekanismer som är extremt intressanta för vår metabola hälsa. Du har precis avslutat en måltid, du sitter ner, känner dig mätt och kanske dåsig. Från utsidan verkar allt vara lugnt och stilla, men inuti din kropp pågår en massiv biokemisk aktivitet. Kolhydraterna från den måltid du just intagit bryts nu ner i tarmen. Enzymer klyver stärkelse till socker. Detta nybildade glukos börjar passera genom tarmväggen och in i blodomloppet med en ansenlig hastighet. Under de första 30-60 minuterna efter måltiden kan din blodsockernivå stiga snabbt och brant. Varje gång denna blodsockernivå stiger för snabbt och för högt betalar kroppen ett osynligt pris. Det uppstår en fysiologisk belastning som, om den upprepas tillräckligt ofta, kan leda till allvarliga problem. Endotellet, det innersta cellagret i din artär, fungerar som en intelligent beläggning för blodkärlsnätverket. Detta extremt känsliga lager utsätts för intensiv kemisk stress varje gång blodsockret skjuter i höjden. Denna våg av glukos skapar oxidativ stress och inflammation i cellerna. Med tiden och med ständig upprepning bidrar denna ackumulerade stress till mikroskopiska kärlskador som inte känns, men som långsamt förvärras. Dessa tysta skador ofta förstadiet till kardiovaskulära problem. Samtidigt, medan kärlen kämpar med glukosvågen, arbetar ett annat organ på högvarv. Bukspottkörteln känner direkt av den stigande sockerhalten. Bukspottkörteln fungerar som en extremt känslig sensor. När den upptäcker de förhöjda glukosnivåerna frisätter den hormonet insulin. Insulinets uppgift är att agera nyckel för att släppa in glukos i dina celler. Men när dina muskler är inaktiva, till exempel om du sitter i soffan efter maten, har de ett mycket lågt omedelbart energibehov. Som ett resultat svarar muskelcellerna långsamt och trögt på insulinets signal att öppna sig.
Eftersom musklerna gör motstånd mot insulinet tvingas bukspottkörteln att arbeta ännu hårdare. Den måste pumpa ut mer insulin för att tvinga in glukoset i de ovilliga cellerna, vilket skapar en skadlig biokemisk miljö. Denna cykel av högt blodsocker och massiv insulinfrisättning överbelastar bukspottkörteln och bidrar till ökad fettinlagring eftersom höga insulinnivåer i blodet kraftigt hämmar all form av naturlig fettförbränning. Och det är precis här som den fysiologiska berättelsen kan förändras totalt. Om du i detta exakta ögonblick, just när glukoset börjar strömma in i cirkulationen, reser dig upp och börjar promenera lugnt, händer något magiskt. Du aktiverar en av kroppens mest eleganta biologiska försvarsmekanismer. En process som förvånansvärt få känna till, men som har potential att radikalt förändra hur vi hanterar blodsocker och vår allmänna metabola hälsa. När en muskel drar ihop sig, även om det bara är vid en lätt ansträngning som en promenad, aktiveras ett inre protein som kallas AMPK. Du kan föreställa dig AMPK som cellens energinödsensor, en vaktpost för balansen. När AMK känner av att muskeln arbetar, beordrar den omedelbart förflyttning av glukostransportörer från cellens inre ut till muskelcellens yta. Detta skapar helt nya dörrar in i cellen, redo att snabbt absorbera energi. Dessa transportdörrar är normalt stängda när muskeln vilar, men nu öppnas de plötsligt direkt mot blodomloppet. De börjar intensivt absorbera glukos från blodet, helt utan att behöva vänta på hormonet insulins signal. Detta är en kritisk punkt. Muskler i rörelse skapar sitt helt egna system för glukosabsorption. De kringgår bukspottkörtelns signalering och suger upp saker direkt från blodet för att driva det pågående muskelarbetet. Om detta system aktiveras exakt i det ögonblick som glukos från matsmältningen börjar komma in i blodomloppet, hinner den farliga blodsockertoppen aldrig formas. Glukoset dräneras från blodet lika snabbt som det tillförs. Sockret distribueras effektivt och förbränns omedelbart innan det får en chans att ackumuleras och orsaka oxidativ stress. Forskning har mätt dessa effekter med extrem precision och resultaten är rakt igenom fascinerande. Studier visar att endast 10 minuters lugn promenad omedelbart efter avslutad måltid kontrollerar blodsockernivåerna betydligt mer effektivt än 30 minuters promenad som påbörjas en dryg halvtimme senare. 10 minuter överträffar 30 minuter i detta sammanhang. Inte för att 10 minuter rent matematiskt är mer rörelse, utan för att den fysiologiska timingen förändrar precis allt. Det handlar om att förebygga skadan i tid. Om du väntar en halvtimme med att röra på dig har den skadliga glukostoppen redan inträffat. Blodsockret har redan skjutit i höjden, blodkärlen har utsatts för stress och bukspottkörteln har redan hunnit överarbetas. Att promenera i efterhand hjälper förvisso till att hantera det överskott av saker som finns kvar, men det undanröjer inte den skada och den stress som systemet redan har tvingats utstå under den första glukosvågen. När du däremot promenerar i det fönster, då glukoset anländer till blodet, fångar du upp det i realtid. Resultatet är en betydligt plattare blodsockerkurva med minimal stress på kärlen och en helt avlastad bukspottkörtel. Håll fast vid denna mentala bild. Det handlar inte om hur långt eller hur länge du promenerar. Det handlar om när du gör det. Timingen av rörelsen är den absolut mest kraftfulla faktorn för att modellera kroppens metabola svar. Om denna djupdykning känns värdefull, fundera över detta. Visste du att tidpunkten spelade en så enormt stor roll för blodsockret, eller har du alltid antagit att all rörelse är exakt lika giltig oavsett när på dagen den utförs? Många har en rimlig tvekan vid denna punkt. Känns det inte obehagligt eller fel att röra på sig precis efter att man har ätit sig mätt? Detta är en av de djupt rotade myter som upprepats länge helt utan vetenskaplig grund. Ny forskning klargör detta med all tydlighet. När rörelsen är mjuk och lågintensiv är verkligheten nästan rakt motsatt till myten. Att promenera i ett lugnt tempo efter maten stimulerar faktiskt matsmältningsprocessen. Det aktiverar peristaltiken, de rytmiska och koordinerade sammandragningarna
av muskulaturen i mag-tarmkanalen. Dessa muskelrörelser hjälper mekaniskt till att bearbeta och trycka födan framåt genom systemet effektivt. När denna rörelse fungerar optimalt fortskrider tarminnehållet utan att stagnera. Detta minskar drastisk uppblåsthet, gasbildning och den där obekväma känslan av tyngd som många väldigt ofta felaktigt skyller på maten. I de allra flesta fall är denna tyngdkänsla helt enkelt en direkt konsekvens av att man förblir stillasittande för länge efter måltiden. Nyckeln här är intensiteten. Problemet är inte att kroppen rör på sig, problemet är maxpuls. Intensiv träning leder till att blodet massivt omdirigeras från matsmältningsorganen till muskulaturen. Om magen lämnas utan tillräcklig blodtillförsel när den bearbetar mat uppstår kraftigt obehag, smärta och magkramp. Men en lugn och sansad promenad skapar inte alls denna inre konkurrens om blodflödet. Det finns tillräckligt med resurser för båda processerna samtidigt. Du ska inte springa eller anstränga dig till det yttersta, bara promenera. Med allt detta i åtanke är det fundamentalt att belysa en viktig nyans. Ingen av dessa två strategier är universellt giltiga för exakt alla människor vid exakt alla tidpunkter. Fysiologi är komplext och kräver anpassning. Låt oss ta en viktig paus. Att promenera på fastande mage kan vara ett otroligt kraftfullt verktyg för metabol hälsa, men det är inte ett absolut krav och det passar definitivt inte alla individer, särskilt inte vid viss ohälsa. Det finns specifika medicinska kontexter där signalen från fastande träning blir en farlig påfrestning. Om du till exempel lever med typ 1-diabetes krävs extremt noggrann medicinsk övervakning för att undvika komplikationer. Vid typ 1-diabetes kan rörelse utan föregående näringsintag drastiskt öka risken för hypoglykemi, ett livshotande blodsockerfall. I dessa fall pratar vi inte längre om metabol optimering, vi pratar om absolut fysiologisk säkerhet. Om du lever med extrem kronisk stress eller systematiskt sover för lite, är din grundnivå av kortisol redan skadligt förhöjd. Att addera ytterligare ett energikrav utan mat kan bli en farlig överbelastning snarare än en fördel. Kroppen anpassar sig inte positivt när systemet är mättat av stresshormoner. Samma sak gäller vid graviditet eller amning. Din fysiologi prioriterar då något mycket viktigare, att upprätthålla liv och bygga upp en ny organism. Dina energibehov i dessa skeden är helt annorlunda. Här är strategin inte att tvinga fram metabol effektivitet, utan att säkerställa konstant energitillgänglighet. I alla dessa scenarier är promenaden efter maten överlägsen. Att förstå dessa undantag försvagar inte huvudbudskapet, det gör det tvärtom mer intelligent och tillämpbart i verkligheten. Biologin följer sällan en enda universell regel. Allt handlar om kontext och att tolka kroppens signaler. Låt oss nu omsätta all denna vetenskap i praktisk handling. Den första grundregeln är enkel. Efter varje huvudmåltid, res dig omedelbart upp och promenera i cirka 10 minuter, ett lugnt tempo, en signal om att musklerna behöver energi. Den andra regeln, om du vaknar utvilad och fri från stress, överväg en lugn promenad på 15-20 minuter före frukost. Denna lilla insats över tid kommer att tyst men kraftfullt träna dina mitokondrier och bygga flexibilitet. Du behöver inte välja bara en strategi, du kan med fördel kombinera dem. Vad som verkligen räknas är konsekvensen. Kroppen förändras när den tar emot samma biologiska signal upprepat under flera veckor, inte av en enda promenad. Kroppen motarbetar det inte. Den svarar bara logiskt på den kontext du erbjuder den. Att promenera är inte bara en fysisk förflyttning av materia, det är kritisk information. Det är en kemisk instruktion om hur energin ska hanteras. Om du vill fortsätta utforska hur din kropp svarar på de vardagliga signaler som de flesta underskattar, prenumerera på kanalen. Vi kommer att fortsätta dekonstruera dessa tysta mekanismer som styr din metabola hälsa och livskvalitet.